Jönköping. Allt är lika fantastiskt. Vilken kväll. Men när det var så här roligt så går tiden väldigt, väldigt fort. Vi har kommit fram till våran sista låt. Och jag vet, det är sorgligt. Men det måste ske. Men jag har sett lite telefoner, jag har sett, det har tagit lite bilder, det har filmat lite grann. Lägg ut på våra sociala medier, Instagram, Facebook och överallt där ni hittar oss. Vi älskar när det postas, skrivs och delas. Fantastiskt. Så vi ses här ute i foajén någonstans, jag vet inte vart han är.